seni. Operating on my orders, the United States military forces successfully removed a major terrorist threat to the world, the global leader of ISIS. Since then, ISIS has directed terrorist operations targeting Americans, our allies and our partners, and countless civilians in the Middle East, Africa, and in South Asia. He was responsible for the recent brutal attack on a prison in northeast Syria holding ISIS fighters. We're also aided by the essential partnership of the Syrian Democratic Forces. I want to commend our dedicated intelligence community, the Department of Defense, and members of our national security team throughout the government. And we'll continue working with our close allies and partners, the Syrian Democratic Forces. Thank you all. May God bless you and may God protect our troops. Stänger av, ger aldrig upp, vi är kvar. Blodet forsar under regnet, döda kroppar, rodret låtsas, gränsen korsas, liv i spillror, drömmar krossas, du låtsas att du bryr dig, men sen det är lätt att glömma. Ni i väst som startar kriget, nu ni snackar flyktingströmmar, rädda ungar, magar kurrar, ditt samvete ligger kurra gömma. Sätter mitt finger där det ömmar, men vem är jag att döma? De står utanför dörren, nog välkomna. Hur ska barnen somna? Hela världen mot kurden stormar. Det är så en krigare formas. Bergen, våra enda vänner i Sverige. Ingen vet vad vi känner, hjärtan brinner när de bränner. Byar och städer, allt försvinner inte om, utan när vi vinner, vänder aldrig om. Larmet ringer, så de kom, mitt en finger. Friheten segrar, ser de springer.